This is the best burger. Bror, nej min. Bästa burger man kan få på... Pitta. Ja just det, det är ju stor på mig. Fast det här kan inte vara stor. Ja, men det är stor det. Det här är stor. Låt så. Nej, emellan måste det vara. All right. 3, 2, 1. Boom! 24 timmar, följ med nu. Kan vi bara ta en sekund och diskutera den här dippen? Vad i helvete, han får inte upp någonting på det här pommeset. Ja, vi fortsätter. Oh fy fan, då kommer jag smaka det ass här. Jävla kul faktiskt. Jävlar vad de var dry. All right, om ni inte vet vad som händer så gör vi alltså en calorie challenge. Jag och den här mannen August har på oss 24 timmar att äta 20 000 kalorier var. Reglerna är rätt enkla, vi får äta vad som helst. Vi får inte dricka några kalorier för det räknas inte. Och vi får heller inte spy för då har vi alltså blivit diskade från tävlingen. Så 24 timmar på att äta 20 000 kalorier, så här ser det ut. Han måste ju mått skit efter. Men det var någon som sa att de går typ och spyr efter det. Var det med Stony? Någon sa att de går och spyr upp typ allting efter videon. Va? Det är ju sjukt ju. Vad kan det? Jo men vad fan. Nu har vi ätit lite kyckling. Ja, oh, burgers och chicken och wraps och massa dolchoy. Det har faktiskt gått en timme ungefär. Ja. Oh. Jag har ätit 3239 tror jag. På Agebagedinon ligger på 3800. Men hur känns det i magen? Känns det bra? Ja, bra väl ta i kanske. Men det är inte lika farligt som jag trodde det skulle vara. Så jag tror såsen som jag dammade den här. Ja, oh, det är väldigt bra att käka det sin lock alltså. Men det är väldigt, de är väldigt kaloritäta. Det är typ, alltså det är 600 per 100 gram. Ja. Är du så jävla skön? Ja. Jävla odlig. Det är black seeds. Är det in? Som är bara få lite zesty shots när jag aldrig känner det. Zesty shots. Zesty bites. Jag tänker, oh man, det där är... Jag vill rensad. Det. Alltså... Fy fan. Helt jävla rensad. 150 i såna här Reese's Peanut Butter Cups som är jävligt små. Nej, en 125 igen typ. Det är fortfarande bra. Alltså om man jämför en sån där med en donut. Man fuck den här onion. Jag vet inte en gång. Det är jobbigt att äta mat. Fan! Gissa med kameran. Jävlar vilken ordentlig bit. One, det här var på en fucking burgare. How fucking dare you? Jag kan inte få fokus på skiten men det får duga. Vågar de? Fyra peanut butter cups och det är fan... Vad fan är det då? 800. 500. Så nu borde jag vara på 3 och 7 kanske. Nästan. Ja. Umami. Det är en sorts rönsamt. Åh, vad är det ju rönning? Nu ska jag ha ett caramel brownie party i min tummy. Karamell brownie fest min mage. Det här var jävligt god. All right. Nu har vi samlats här på den här scenen för att dokumentera hur vi mår efter ett gympass. Vi har kört lite rygg, bröst, jag har kört lite armar. Mm. Lukas körde också lite. Vad fanns det där alltså? Hur mår du, Agge? Nej, jag trodde att det skulle vara värre efter än vad det var, men man må inte tipptopp alltså. Nej. Det här var ju bra. Jag tror man måste tömma tanken lite så att säga, sen mår man nog lite bättre. Ja, det är det. Alltså, klockan är 5:30 ju. Och vi har ätit fyra, jag äter fyra, han äter 5 och 6 eller vad det var. Nej. Jag ska trycka dem här nu för att få komma upp i 4 och 5. Mm. Det är fan mycket godis alltså. Men jag har glass hemma också, jag tror jag ska köra en shake efter middagen ikväll. För ja. Att, jag tror du kör shake direkt efter, den brukar lägga sig med lock i din mage. Åh, vad ska jag göra? Ingen val. Om vi ska hinna med alltså typ tiden, vilket är typ ungefär 1000 kalorier per timme. Då ska vi äta typ så här 8000 när klockan är 8. Det är om 2 timmar. Ja, fuck. Ja, då ska man ligga på 6 nu. Du är nära. Men jag tycker det är hellre skönt att köra större färre måltider, typ att man kör 5-5-5 eller ungefär 5-5. Ja, för det är som jag sa till Viktor att man så länge vi ligger på typ 13 eller 12 idag, då kan vi klara det. Jag kommer äta sent ikväll också, så man sover. Det är alltid skönt att sova när man är... Nej, men vi vet det.
Och vi kommer att äta två måltider, alltså innan vi går lägga oss idag. Två stora liksom. Mm. För klockan är 5:30 så vi måste, annars... Ja, vi måste, jag tänker att jag ska lägga på, innan jag lägger mig ska jag lägga på 15. Efter att jag duschar, jag ska basta. Testa basta, jag kan ta med min telefon in. Det kan vara bra för att du bränner ju. Filma. Ja, gör man det? Men jag, jo, men du svettas ut mycket. Men jag tror fan inte det är skönt. Alltså. Det jag tänker, nej, det är nog inte så jävla skönt, men alltså... Jag tror det kommer vara illa, jag kommer inte basta. Någon bastning för mig. Det är det för, men vet du vad? Vi gör, alltså igen, vi gör inte det för det är kul, vi gör det för vetenskapen, för att... Ja. De har sagt till oss att... Genom att stoppa global warming måste vi se till... Alltså kolla hur mycket kalorier en man kan äta på 24 timmar för att... Ja. För att veta hur mycket mat en människa behöver, så att... Ja, det är som RMM säger, vi är liksom... Vi gör det inte för memen, vi gör det för vetenskapen. Exakt. Fattar du? We do it for science. Hur mår du då, Lukas? Ja, det är väl... Han som inte har behövt... Han njuter alltid. Jag njuter, exakt. Jag får ju se er plåga. Mm. Plågas. Jag har käkat en kycklingburgare, en wrap och lite nötter. Det blir inte bättre än det. Ja, men då ses vi i bastun. Jag ser det där om jag tar med telefonen in. Jag ska försöka göra det. Jag ska fortsätta upp mina grejor. Ses vi i bastun, ses. Mm. P.O. sitter såhär bara, jag är i bastun. Det droppar de här bara. Now we live, man. Sista biten, efter det här, 4:05. Hur känns det? 4:05 kalorier? Nej, men det känns bra. Åh, oh, fy fan, vad okay. Vet nu? Vad? Det biter mig alltid på samma ställe. Ja, oh, det blir så tjockt. Ja, oh, fy fan. Men det känns ändå... Ändå rätt bra. Det känns okej, okay. Det känns inte bra, men... Ja. Men vi ska duscha nu och sen... Säkert lite mer mat sen. Och jag hörde också att om man duschar 3 personer tillsammans så bränner man samma kalorier. Duschar vi tillsammans, då är det så här triple calorie burn. All right, jag satt mig precis i bastun och helvete vad varmt det var här, satan. Jag tror precis... De har precis fyllt på en jävla massa vatten där, så det är varmt som fan här inne. Nu har vi tränat klart, duschat. Boysen duschar just nu, jag kan inte flippa kameran. På grund av uppenbara skäl, men... det här blir varmt som fan, mitt halsband jävlar. Men jag tänker jag kommer nog sitta här några minuter bara, för jag har ju telefonen här. Jag vet inte hur länge den klarar sig här inne. Jag har bastat faktiskt, det är nice att basta lite efter träningen. Men jag har aldrig bastat efter jag har ätit så här mycket mat. Men det känns ändå bra just nu. Lyckas kom in. Yeah, in the sun. My ass. Alltså, my ass is about to be warm. What? Jag sa när jag var där ute, men jag kan inte flippa kameran till mina uppenbara skäl. Nu var det fan skönt alltså, ska inte ljuga. Nu har jag varit här inne i 2-3 minuter och det är fan skönt alltså. Det är ju varmt som fan såklart, men... alltså, oh jävlar vad halsbandet var varmt, satan. Det här är skitvarmt. Alltså, jag känner inte att jag har ätit så mycket. Det känns faktiskt rätt bra, så... Alltså jag vet inte om det här om det är användbart att basta länge. Eller basta när man har käkat mycket. Jag vet inte om det gör någon skillnad helt ärligt. Men ja, vi är här en minut till typ. Sen drar vi ut. Max. Aj, vad säger du? Vad säger du? Fy fan. Fucker. Vänta, jag har okej, det har gått 7 timmar och 38 minuter. A.k.a. klockan är 19:34. A.k.a. det är dags att käka. A.k.a. fuck me. Berätta vad du har tagit. Massa dips på det här. Kommer för mig det. Jag tog 8 dips och det kommer va. Fan, fy fara också. Till att börja med, en chili bearnaise. Nummer 2, en sour cream and pepperoni. Nummer 3, en grön lök. Sen har vi 5 mozzarella sticks. Sen har vi 11 stycken ringar, nej, lökringar. Sen har vi läsk som jag inte räknar med. Läsk. Nej, det sen har vi en crispy apple pie. Det här är 2 shakes. Man ut alltså. Och shakes räknar som vätskekalorier. Det kan man göra själv. Ja, så det räknas. Och sen gick jag tänkte ta burgare, men jag gick för lite mer tillbehör för att det är ändå lätt att käka. 11 lökringar. 5 mozzarella sticks. Och 5 chili cheese. Nej, jag var ljugande. Jag har faktiskt en kreolburgare. Så jag har lite burgare som inte så mycket. Du har lite... Sen tänker jag att allt det här, nej. Jag vill också bara tillägga, jag blev busig lite en jävla... Han var busig. Häxblandning med Fanta, lemon och Sprite. Så att det här med en liten cucaracha i min kärlek. Ja, har ni åker en napkin eller? Jag är lite hungrig faktiskt. Allt det här, om jag äter allt det här, då är det... Alltså, det här är 2,7 kalorier. Bara det här, eller bara. Vi ska räkna på vad allt det här är faktiskt. Det kan vara...
kort och bara... Hör du det här? Jag vet inte fan, det var någonting här bak. Fy fan vad är det här? Fan vad är det för ljud? Ja, för de har lagt sådär. Det är svårt att äta mat när man är mätt. Ja, det är bra. Alltså när man är mätt, det är lättare att äta godis tycker jag. Ja, ja. Mat. För mat är mycket mer mättande, så jag kommer lägga den här. Då gör vi så här att här har vi två stycken cookies and cream men och de här två är typ så här alltså 390 kalorier styck. Ja, 800 typ. Men vi är inte nöjda där så vi tar en slickly pip. Fucking dö. Vi ska lägga klistra på det här som spackel vet när man jobbar inom bygget. Det var bara 14. Det ser så jävla äckligt ut, hur fan kan det vara bara 14? Kolla på den där, pristine. Han har inte berättat att det var suck in show, för det här går, jag kan inte suck in. Det här gör man, kolla. Uff, nu. Det ser jävligt lätt. Hur mycket? 50 gram jordnötssmör och 2. Det där är ungefär 1000 kalorier typ alltså. Vad låg det här på? Det var ju typ 700. Kör jag för minst 4 mat? Nej, det tror jag fan inte. 2, lätt. Jag hoppas så. Woo! Nu jävlar, min mage är knas, det kan jag säga. Sheesh. Efter att jag åt de här munkarna så hade jag en mättnadskänsla som jag aldrig upplevt förut. Ja, jag slutar filma men i alla fall ätit upp. Jag druckit upp min shake och med munkarna, men det såg ni. Så nu är jag på 7962 och jag är på 9000 någonting. Fy fan, nu väger min mage, den väger mycket alltså. Ja, om man syns lite. Backa ett steg till. Det är magen. Den är sned. Så den går så här. Den går så. Det är svårt att se, men det är lite grann. Ja, nu ser man. Så här ska den vara. Det är mer mat, maten ligger så här typ. Det är för att man har levern här, tror jag. Jag har inte bajsat. Ja, den är så jävla använd, min magsäck, alltså det är sjukt. Jag mår inte bra, jag mår illa. Jag ska nu käka 4 maskiner, sammanlagt hela paketet 1000 kals. Och jag är back to business när jag är klar. Got the cam. Yeah. Ja? No. Nu är klockan 01:13. Och jag måste berätta någonting, jag forfittar. Jag kommer att ge upp för att jag vill fan inte alltså mer. Jag skulle nog kunna äta lite mer men min magsäck som ni såg, den låg just snett. Jag kommer fan sätta stopp där på 8000 alltså. Och IG på 11 nu. 11. Eller något. Men jag kommer fan sluta alltså. Det jag känner inte att det är värt det för mig. Det finns en chans, jag ligger fortfarande efter, det är det. Who knows, jag ska ta en Ben & Jerry nu på 1000, så jag är på 12. Lägga en Fodora på 3 och på 15. Finns på möjlighet, men vi stay tuned. Stay tuned, guys. Uff. Hur dåligt nu? Jag måste björna, det måste ut, bror. Uff. Jag vet ställer så du tycker in det. Känns det? Jag menar, jag skulle kunna ta den, Sean. Och här när Agge kämpade med sin Ben & Jerry så hade jag gått och lagt mig och bara låg och plågades för att jag hade så jävla ont i magen bara. Jag gör så här och den här personen har jag en crush. Förlåt oss. Nej. Så kom. Allt går inte som man vill här livet. Nej men nu är klockan 15:45 och det är söndag så klockan är efter 12. Men vi båda, jag sa ju igår att jag bestämde mig för att sluta helt enkelt. Och Agge kände också igår, eller? Ja. Igår natt vid typ 1-2 så kände jag att det var för mycket kalorier att pressa in på så kort tid. Ja, plus att jag vet inte, alltså vi hade kunnat ta mer men det var fan, jag sov så jävla dåligt i natt. Men du sov väldigt bra. Jag sov bra, faktiskt. Jag hade så jävla ont i morgon, jag mådde så jävla dåligt så att jag värdesatte min hälsa för den här utmaningen. Det är jävla tur. Men det var ändå kul att göra lite grann. Så kul att testa. Men det är fan mycket att trycka 20 000. Och som gör det är ändå ett knas. Så ja, det var det. Men jag hoppas ni har gillat videon så ses vi nästa. Ciao.